think the girls with their nails done now. Denna går ju fasen inte. Den är alldeles för liten. Det blir som en macka. Han börjar vara utan bröd med sallad. Mm. Det var inte jättebra. Vi kan bara säga välkomna till en ny video. Ja. Mm. Ja, ja. Det är så här att Pontus har börjat på ett kostschema genom att han har fått ett samarbete med en online-coach. Jajamän. Han heter Alexander Ek. Det känns jävligt bra. Mm. Jag kontaktade honom och frågade om han ville göra ett samarbete. Han svarade att han tyckte det skulle vara kul, typ så. Så jag fick både kostschema och träningsprogram av honom som jag ska följa nu i 10 veckor. Fokus på att komma ner i fettprocent eller vikt då. Så det blir några tuffa veckor här nu. Vi har kört en vecka än så länge och ska gå in i andra veckan imorgon. Och först då två tuffa veckor. Ja, alltså riktigt strikt. Där ska vi bara följa schemat helt strikt så. Och sen så ska vi ha ett litet prata om man ska säga, så får vi se om vi lägger om någonting, om jag vill ändra på någonting eller så. Så det verkar sjukt bra, så jag är så jävla taggad för detta, det ska bli skitroligt. Och är det så att ni skulle vilja kolla in Alexanders program eller hans kontakta honom själva, så kan ni antingen kolla in hans Instagram eller kan ni gå in på hans Facebook-sida, vi kommer länka allting i beskrivningen. Eller bloggen. Ja, han har även en blogg, den kan vi också länka. Amen. Och bloggen måste jag bara tillföra där. Den är faktiskt sjukt bra för han skriver sina egna tips på den här bloggen. Alltså vad du ska tänka på om du ska börja träna. Mm. Om du har tränat länge kanske. Vad du ska äta, vad du ska tänka på. Alltså sjukt bra blogg alltså måste jag säga. Blir inspirerad. Ja verkligen. Mm. Alltså det är hårt. Mm. Det är riktigt strikt. Du går på hur många kalorier?
Det är på schemat är räknat på att jag ska gå på 2500 kalorier per dag. Men jag kommer typ inte upp i mer än 2100, ibland 2200. Mm. Alltså det ligger någonstans där. Runt 2200 upp till 2500, alltså så. Och i grund och botten så ska du ha 3000 någonting. Ja, vad vi har räknat ut och kommit fram till så ska jag i alla fall ha 3500 kanske. Så du ligger på väldigt mycket underskott. Mm. Ungefär typ 1 kilo viktminskning i veckan. Ja, men ändå går det bra tycker jag. För att jag äter så pass tätt. Mm. Alltså, eller ja, typ var tredje timme blir det ju. Så man hinner inte bli det här brålhungriga ändå. Så att det är en... Ja, godisuget är ju där. Men annars är det faktiskt inte så jobbigt. Nej. Jag var så himla snälla och hjälpsam mot honom nu. För jag har ätit lite efterrätt och sånt på helgen. Och jag har även köpt någon choklad. Jag ska egentligen också hålla igen. Men jag har inte så här strikt. Så att jag får ju ta lite om jag vill. Men han sitter bredvid. Han har inte smakat. Inte en enda tugga. Igår, lördag. Då var det riktigt jobbigt alltså. Mm. Då har det gått nästan en vecka sedan jag började. Jag tänkte, det har inte varit något problem de andra kvällarna alls. Nej. I fredags var inga konstigheter alls när ni var här. Då hade jag mitt mellanmål där med 20 gram cashewnötter på kvällen. Så det var ändå lite så. Men sen igår så skulle de käka glass, kondenserad mjölk, digestive. Fy fan vad jag ville ha det också. Så Emilia köpte choklad. Jag var så sugen på det. Men så tog jag mig min cola. Mm. En 33 centiliters Coca-Cola. Det mättar faktiskt det ganska bra, så sen tog jag lite grönsaker och naturell kvarg. Mm. Sen var jag nöjd. Men så länge man har någonting så här som man kan ta istället, så är det ju, alltså du har med någonting att stoppa i magen, blir det lite enklare. Men vi tänkte i alla fall, då ni får se lite hur han tränar. Och från och med nu så kommer vi försöka göra träningsvideos, alltså så här, han berättar lite vad han gör och vi filmar när han tränar. Filmar hemma, även jag kommer göra lite så här. Jag ska försöka fixa med så att hon kan följa med i alla fall en dag i veckan in på gymmet och filma när jag tränar. För det blir så svårt att sätta upp själv tycker jag, få bra vinklar. Han tränar ju innan jobbet, så att du går ut 4:45. Halv 5 går ut. Och så jobbar han ju ibland på olika ställen, så att han jobbar kanske Halmstad, då har han långt att köra. Så att det får ut ännu tidigare. Precis. Och så tar ju passen i hårda, så att det tar 1,5 timme. 1,5 timme tar ett pass för mig. Jag är Och då är det ju skönt att slippa filma själv, om jag kan följa med och filma åt dig. Precis. Och då är det lite snyggare vinklar, lite så här. Då tänker jag ju med mitt redigeringstänk hur det kan bli. Så vi kan nu få ihop rätt så häftiga videos. Tror det också. Och försöka inspirera någon annan kanske. Jag tänkte bara att vi skulle gå igenom lite så här för skojs skull. Som en start på detta. Nej, kolla. Vi såg nu att det är inget batteri på kameran. Så vi sätter det på laddning, käkar upp och så återkommer vi om lite stund. Så då var vi tillbaka igen. Yes. Det blev bara ett litet avbrott. Det är alltid så när jag har haft kameran. Och jag hade haft den idag. Så då ligger den utan batteri och så börjar man filma. Så vad fan, nu har jag inte laddat den. Ja, men var var vi någonstans? Vi tänkte precis att vi skulle gå igenom lite frågor. Bara så här, bara som en liten start. För att det blir första träningsvideon. Så kan man, ska jag liksom fråga Pontus lite olika saker. Så blir det lite informativt också till er. Ja, lite information. Jag tänkte först så här att du skulle bara snabbt berätta vad du har tränat innan. Innan du började liksom med styrketräning så. Ja, alltså jag har ju tränat styrketräning till och från i typ skitmånga år. Mm. Men jag har alltid slutat efter en månad, 3 månader kanske. Alltså så, det har liksom typ direkt, alltså när resultaten börjar komma, då är det tråkigt. Ja, så tröttnar du. Ja, men lite så. Och så får man ju inte de resultaten man vill ha, för det går för långt, det tar för lång tid liksom tycker man. Men innan det, när jag var mindre, så har jag spelat innebandy hela mitt liv och fotboll då, fram tills jag var, jag tror att jag tror jag var 14, 15 när jag slutade med innebandy och fotboll så. Och sen tog jag ut fotboll eller innebandyn igen. En gång, 5 år sedan kanske, tog jag ut innebandyn igen. Nej, det måste ha varit längre sedan. Vad är det? Jag fan träffas, du spelade innebandy då redan när, alltså i korpen. När vi ja, men korpen har spelat lite till och från så, men på riktigt tog jag ut innebandy igen. Ja. Men det kan ju ha varit 5 år sedan ungefär. Ja. Och då, det var samma där, alltså jag började typ halva säsongen och sen så vet jag i det. Och sen så, ja. Och sen så provade jag nu, vad var det, förra året? Ja. Ja. Då kom jag tillbaka igen till innebandyn, för jag faller alltid tillbaka dit av någon anledning. Men du tycker det är roligt? Jag tycker det är roligt, ja. Också. Men jag tröttnade där också och tyckte, men det var samtidigt tröttnade jag inte bara där, utan jag, med mitt nya jobb så tog det lite för mycket tid att ha 2 träningar i veckan och match på helgen och sådär. Och just då hade jag precis köpt hus och sådana grejer, så jag tyckte det hade jag inte tid med alls. Alltså. Det är sena träningar ju, det är typ ja, 10-11 på kvällen. Exakt, det är väl typ det jag har tränat nu skulle jag säga. Mm. Men av allting du gör så, vad tycker du mest om? Alltså, det är svårt att säga. Det är nog
Men just nu är det ju definitivt gymmet i alla fall, för att då är man själv, man har sina lurar på sig och i sin egen takt liksom. Det är ju jävla kul med innebandy också alltså. Det tycker jag är roligt när han spelar, för då kan jag kolla på match. Jag vet inte, jag tycker det är kul, det blir så speciellt att åka iväg på helgen och kolla matcher. Ja, men det är en speciell känsla. Ja, speciellt om det är kvällstiden fredag så man kan ta med något att tugga på och så. Precis. Titta. Men den här gången är det en gång för alla. Yeah. Det är därför jag tar hjälp av Alexander Ek då. Det är för att jag ska inte fejla denna gången, utan nu behöver jag professionell hjälp för att nå dit jag verkligen vill egentligen. Mm. Och jag har försökt så många gånger på egen hand och klarar inte det. Nu ska vi se om han kan få bukt på mig istället då. Ja, plus att jag har försökt att lägga upp kostscheman och träningsscheman, men när det är jag som gör det så lyssnar du inte. Nej, men det blir ju, alltså det är ju den mänskliga faktorn. Ja. Alltså lite så att jag alltså, bara, är det för jobbigt? Ja, precis. Och nej, det pallar jag inte. Och sen, men det var, alltså då tar du inte det på allvar. Men har man liksom kontakt med någon man inte känner så blir det lite seriöst. Man vill inte fejla. Man vill inte fejla, nej. Man vill ju visa att hans jobb funkar. Alltså gentemot det han gör så vill jag ju uppnå det så mycket jag kan av det liksom. Ja. Så därför brukar man ju till 1000% allvar nu. Mm. Så det skulle bli kul att se. Men hur kom du på att du skulle vilja satsa på just detta och just ni? Att jag velat satsa på detta har jag vetat rätt så länge egentligen. Ja, det är jag som stoppat han. Ja, precis. Det har jag velat göra jättemånga gånger. Mm. Men hon har alltid sagt att det ska du inte göra. Och så bara satt jag och kollade på en film på Netflix som handlar om bodybuilding och fitness och sådär. Så tänkte jag för mig själv, nu jävlar är det fan dags. Nu skiter jag i vad Jannica säger, för att nu ska jag fixa så att jag kan ha ett kost- och träningsprogram. Mm. Ja, det är ju för att jag kände, men jag kan också lägga upp det till honom. Då kan du lika gärna göra det genom mig. Absolut. För jag kan det. Men det går inte i och med att... Det är den där sista lilla pushen man behöver. Och varför jag kom på det just nu, det var ju då som jag svarade på att jag kollade på den här filmen. Och då, alltså jag har ju styrketränat nu i ungefär ett halvår. Verkligen inte skött kosten, utan jag har typ ätit precis vad jag vill och när jag vill sådär. Men jag har ju tränat kontinuerligt ändå. Mm. Men då får man inte de resultaten man vill ha heller. Mm. Nej. Så därför ska vi börja med att ta ner mig i vikt nu. Så att man får lite synliga muskler. Och sen därefter bygga. Ja. Hur ser upplägget ut nu framöver? Mitt träningsschema är ju 6 träningsdagar, man säger en vilodag per vecka. Varav 2 av dem är ju promenaddagar då, man ska gå i 45 minuter. Annars är det ju träningsschema då, träna 4 dagar. Får lägga upp det egentligen hur jag vill, så det står inte att de är inte namnsatta måndag, tisdag sådär. Utan det är träningsdag 1, 2, 3, 4 och sen så promenad 5, 6 liksom. Sen får jag dela upp det hur jag vill, och i mitt fall har jag lagt upp det som att jag tränar måndag, tisdag, sen har jag promenad på onsdag, sen tränar jag torsdag, fredag, sen har jag promenad och lite magövningar på lördagen. Söndagen är en dag där jag bara vilar och kör matlådor. Umgås med familjen. Mm. Så kan jag ju åka till stallet då? Precis, och umgås så jag med mina barn i alla fall. Söndagen har blivit min ridag, alltså. Yeah. Det passar bra. Perfekt att du har vilor där då, så du bara kan chilla i soffan. Precis. Ja, och sen så är det ju kosten då 2 veckor, stenhård, totalt 10 veckor. Och då är det på underskott. Sen efter de 2 veckorna kommer du kunna få lite cheat meals och så. Att förhoppningsvis. Kan... Ja. Det får vi se hur pass bra min kropp svarar på detta och hur mycket jag följer det. Ja. Men och jag sen... har ju som än så länge den här veckan har jag följt det till 100% och det kommer jag göra nästa vecka också. Mm. Så att jag vill ju verkligen ge allt vad jag kan på detta nu här. Och sen efter det så är det bygga muskler i ett år. Ja, och jag tror det är lite skönare för kroppen än att ligga på underskott. Jag tror det alltså, är det ju. Ja. Alltså det är ju jättejobbigt att gå ner i vikt, speciellt med att ligga på typ 1200 kalorier minus. Plus att du tränar och förbränner på det också. Precis. Det är rätt så hårt och det är starkt jobbat, för jag hade inte klarat det. Jag klarar inte det här med att följa ett schema eller... Jag tycker det är... Det är för mycket för mitt huvud. Där är vi väldigt olika, för det måste jag ju nästan ha. Jag kan inte ha eget ansvar om man säger, på den biten i alla fall. Och jag tvärtom behöver det här att jag kan göra det när jag känner för det så som jag vill just då. Och så kan jag hålla det. Men det kan inte du, för du kan inte ha det. Du måste liksom följa. Jag går allt eller inget. Ja. Lite så. Precis. Nu framöver så ska jag försöka få upp en video i veckan om just det här. För att följa honom. Men det svåra är att det är jag som redigerar och det är jag som är hemma mest, och jag har även Rebella. Ja, förmodligen kommer det bli på måndagar, kanske tisdagar. Ja, för då har man alltid helgen så att du kan hjälpa till. Precis, och så har vi hela veckan framför oss nu och samlar material på gym och i köket och så vidare. Så vi får hoppas att det blir bra flow på detta nu. Det kommer det bli. Ja, det ska bli roligt att kunna jämföra videos sen också, för då kan man reagera på typ... I slutet kan man göra en sån video och reagera på den första träningsvideon eller, och så jämföra resultat och så här. Jo, vi kör ju en video i bakgrunden som inte ni får se förrän de här 10 veckorna har gått. Där vi filmar lite form på mig nu, efter några veckor, i mitten och sen vidare mot slutet. Och så kommer resultatet. Precis, så kommer ni få se det i slutet av den här serien då. Eller i alla fall om man säger på den här defen, eller om man ska kalla det viktnedgångsserien. Sen kommer den här serien fortsätta, fast då kommer det handla om att bygga muskler. Mm.
precis. Framöver så kommer det bli lite mer så här riktiga träningsvideos. Det kommer det bli. Mm. Och så får vi inflika om det är någonting nytt som man, du liksom informerar om. Ja, precis. Men det är bara att följa på Instagram. Både på Helt Enkelt och på min pontus.dahlqvist. Och på Alexander Ek. Precis. Glöm inte att gå in och kolla på hans. För där får man också mycket tips och inspiration. Länkar i beskrivningen som vi sa innan. Det blir roligt. Jajamän. Yeah. Det ska bli kul att se hur detta går. Ja, det ska bli jättekul att titta på hur det går för dig. För att jag behöver inte göra något. En vecka klar. 9 to go. Ja, precis. Nu kör vi. Nice. Men tack för att ni tittade på den här videon och hoppas att ni tyckte att den var bra. Så ses vi nästa. Glöm inte tumme upp. Nej, det är viktigt. Ja. Ha det gott. Tja.